3-0 i den 17 matchminuten. Målskytt nummer 4, Mohammed Jones. Nykroppa reducerar till 1-3 i den 23 matchminuten av första halvlek. Mål. Thank you.
Det är lugnt, Emil, den tar du. Släpper du den, Henk? Ja, får ta den. Vakten! Aldrig ser du! Ta bort! Hej! Det är bra! Ja! Bra! Filipstad nummer 17, senare att Filipstad leder till 8-1 i den 90:e matchminuten.